Nio. Den av Maria församlings kvarterskommissarier som Kardell via Vinges och poliskammarens förmedlan stämt träff med har tagit sin frukost i flytande form. Han håller balansen på sin förstebro med besvär, har hicka och luktar som ett kroggolv. Han är satt och bred. Näsan är snedbruten och säkert inte bara en gång. Under dess skinn slingrar sig de brustna blodkärlen som en klas iglar. Henrik Stubbe, till din tjänst, man kallar mig Stubben. Mannen kväver en uppstötning med ett litet läte och rycker på axlarna som ursäkt. Mikkel Kardell, ödmjukaste tjänaren, och med tack för ditt besvär. För all del, kliv in, kliv in. Inga långörer, men låt oss för guds skull ta en styrketår först. Kvarteren i Maria och Katarina är ingenting jag skulle önska min värste ovän och skåda i nykter tillstånd. En halvtimme senare, tillbringad inom räckhåll från stubbens ankar fylld av ett vin kadell gissar i en blandning av billiga tunnslattar med bismaken dold under pimpinella, kliver de ut på Sankta Katarinagatan igen. Stubben håller låda över de hemkvarter han anför trots att hålla uppsikt över. Den skit som inte skyfflas i fatburen rinner nerför berget mot Gullfjärden. De nyfödda går samma väg men stannar på kyrkogården. Herregud, Kadel, De må inte ha mycket att skryta om här i Maria, men knulla kan de. Orkar man inte med sin egen fru tar man någon annans. Det är barnsäng på barnsäng från det att ring trätts på ungmöns finger, tills kärringen får bäras ut med fötterna först och tissarna släpandes längs marken. Tio år och lika många ungar senare. Det är inte många som får växa upp till så stolta och ståtliga representanter för människosläktet som jag och du själv. De få som får leva blir några och tjugo innan vårfrossan tar dem. Stubben svettas under hatt och peruk, slår sig ner ovanpå en trälår och lägger den dubbla huvudbonaden i sitt knä, medan han saligt gnider sin gässa så att flagorna yr. Det är synd och skam med horeriet också. Jäntorna har knappt lärt sig stå på benen innan de lär sig att sära på dem. De börjar gå med fruktkorg från port till port och gör allt som står i deras makt för att locka en gudfruktig kar till att synda. Och det sliter på dem, må du tro. Det är ju bara en fråga om tid innan de får fransyskan. Någon bot har de inte råd med efter att de intjänade lantarna gått åt till brännvin. Och efter bara några år skulle ingen vettig människa se åt dem ens. Nej. Vi som är både kloka och kåta får passa på innan rosen vissnat. Men det vet du ju, så palt du är. Stubbe blinkar konspiratoriskt åt honom. Själv gjorde Kardell inte många timmars tjänst som palt innan han återvände till det befäl som hälsat honom välkommen samma morgon och betackade sig. Hans enda besök på Långholmens spinnhus fick honom så nära att kräkas. Avmagrade stackare fjättrade till sitt påtvingade värv, sakta döende av svält och utlämnade till hans kollegors godtycke. Det föresvävade honom att vilket helvete dessa arma satars synder än dömt dem till, borde det bli en lindring jämfört med livet innanför murarna ute på holmen. Han sa det rent ut. Man försökte få honom på andra tankar. Men han bibehöll en tjurig tystnad tills den ansvarig ryckte på sina axlar spottade i gruset och vände på klacken. Uppenbarligen ansåg någon att det var enklare att fortsätta betala Cardell de ynka skilling tjänsten var värd, än att riskera ont blod hos den som rekommenderat honom. Lönen lyfter han än, och allt han gör i gengäld är att bära några av de persedlar han tilldelat för tjänsten. Bättre än hans egna i vilket fall som helst. Jackan, stövlarna, bältet. Hasselspöt knäckte han över knät och repet kastade han i Riddarfjärden. De fortsätter gatan fram, allt medan kommissariens pladder fortsätter. Och så fatburen, Kardell. Fy för satan! Och den har du doppat dig i, om jag förstått det rätt. Har du varit här när det blåser på riktigt någon gång? Inte? Det kommer som en stark pust över Årstaviken. Kvarnarna mals att det ryker om träet. Såmarna, en fatburen. Men när byarna träffar fatburen kokas en soppa som heter duga. Röta som legat gömd på botten rörs upp. Folk flyr för Kvarnberget hals över huvud, eller ut mot Danto och Vintertullen. Känner du Söder närmare, Kardell? Någorlunda, men jag har betraktat terrängen mestadels genom krogrutor. Och det duger inte. Jag ska berätta. Det är hemvist åt ett tjuvpatrask. Barnen lär sig stjäla i vaggan hellre och svälta ihjäl. Och där börjar marschen mot i bästa fall skampålen och kåken, i värsta fall gallibacken. Fan, på krogen häromkvällen läste en kar upp ett brev ur Stockholmsposten, där vän av ordning ondgjordes över nattfjärilarna på Stadsholmen, hur glädjeflickorna bjuder ut sina tjänster på rygg för några skilling. Vi skrattade över herrefolkets dåliga affärer. Här på andra sidan Slussen är vem som helst din till halva det priset, ung som gammal, kvinna som man. Tillsammans gör de ett varv längs gatorna runt Fatburen, kvarter för kvarter. Vita stenhus rymmer manufakturer och familjer där generationerna trängs med varandra, jämte träkåkar som betet ännu inte lyckats få rivna för brandrisken skull. På gatorna ligger kullerstenen lös, slagen ur sitt mönster av stöveltramp och vagnshjul. Vid Maria kyrkas brunn stannar de för att dricka. Cardell grimaserar medan Stubbes skrockar skadeglatt. Det är Motsjö. Saltsjön blåser ut Slussen och letar sig ända upp i brunnen. Vattnet smakar därefter. Mången bryggar har fått sin punsch fördärvad efter att ha hämtat vatten utan att smaka först. Stubben pekar ut husen, skvallrar om de boende, knackar på fönster och dörrar och låter Cardell ställa sina frågor. Svaren är undfallande. De menlösa har lärt sig att frukta överheten, som utan vidare släpar iväg den som saknar arbetsgivares intyg till spinnhus och tvångsarbete. Allt förnekas på rutin i ett mönster namnat från barnsben. Inte se, inte höra, inte tala. Efter några timmar börjar Cardell tvivla på möjligheten att ens de enklaste frågor skulle få säkra svar. Stubben rycker på axlarna. Ja, vad hade Kadell förväntat sig? Låt oss fortsätta backen ner och få oss något att spisa. Det slamrar från järngraven där bärarna slänger stångjärn på vågen. De moskovitiska köpmännen i ryssgården gör vad de kan för att överrösta larmet med sin rotvälska. På källaren Pelikan vid Bödelsbacken ett stenkast från Slussen bjuds rovor och sill med enkelt öl och varsin sup. Skänkrummet är fullt och vid ett långbord trängs de armbåge mot armbåge med sitt bordssällskap. Cardell hör samma gamla missnöje i var mun. Hertig Karls och baron Reuterholms namn viskat jämte okvädningsord. Konjunkturens nedrighet, rikets vanskötsel och det trängande behovet av förändring. Får jag fråga, Mikkel Cardell, om du inte misstycker? Vad är det ni tar er för egentligen? Finns det inte nog att göra den här staden som det är? Jag har hört talas om Cecil Winge och rent av sett mannen. Och det är lätt konstaterat att där inte står rätt till. Kroppen måste stapla runt ännu. Men mycket liv syns inte till. Karln ut som ett lik som rymt graven. Det går mot naturen och klamrar sig fast vid livet så. Han borde ha vett och foga sig i sitt öde. Men du, kadell, en rejäl kar av kött och blod med framtiden för dig. Varför ödsla din tid på denna fruktlösa affär? Kadell vet att behärska sig han är van. Raseriet har pyrt i så många år att varje ögonblick varit en övning för ändamålet. Berusad hade frestelsen att hamra stubbens krokiga näsa rak blivit honom övermäktig. Istället drar han ett djupt andetag och ser ut över torgets myller. Huruvida företaget bär frukt eller inte lär vi märka tids nog. Stubbe får ta mig på mitt ord när jag bedyrar att jag inte direkt håller en kö av rika välgörare på halster under tiden. Har du själv några minnen av den natten? Henrik Stubbe tar några klunkar ur sitt krus medan han funderar och skrattar sen till. Ja, det var en satans underlig natt, ska Cardell veta. Jag vaknade tidigt för att gå ut och pissa på nattkvisten. Det tycks hända mig oftare och oftare med åldern och då pottan hotade att svämma över gick jag ut på gården. Det tog mig ett tag, men när jag stod där och kastade vatten började ögonen vänja sig vid natten och det syntes mig att jag stod lite konstigt till, som om husväggarna flyttat sig. När jag trävade mig fram, fortfarande med kuken hängande ute, förstår Kardell, kände jag att det stod något framför mig, något hårt och kantigt. Jag fann ingen bättre råd än att tända en lykta och återkomma. Och där stod den, en portraise, en täckt bärstol, med små fönster och gardiner och ena ribban knäckt. Jag får så sällan besökare i bärstol nu för tiden, ska kardell veta, och det trots att jag blir allt mindre bekymrad om att skyla könet för varje år som går. Stubben gör en paus för att skratta åt sin egen kvickhet. Den var tom, trasig och övergiven hur som helst. Ingen i närheten. Den stod inte kvar på morgonen jag vaknade, och väl var väl det. Annars hade den blivit lekstuga för varenda glin i kvarteret, till dess att något jon bestämt sig för att inreda den till vinterboning och flytta in permanent. Jag förmodar att ägaren drabbades av haveriet under kvällen, ställde av bärstolen på närmsta skyddade plats och ordnade annan transport, varpå drängarna kom tillbaka med rep eller verktyg och ställde den i ordning för att bäras bort före gryningen. Hur såg den ut? Grön, med gyllene detaljer. Dyr men bedagad, föga förvånande. Man ser ju inte direkt bärstolar i varje gathörn nu som för några år sedan. Fanns någon annan i hushållet som kan ha sett mer? Jag trivs så gott i mitt eget sällskap att jag ogärna delade med andra. Jag ställde samma fråga till andra i kvarteret för min egen nyfikenhets skull, då jag i mitt stilla sinne börjat fundera på att själv sälja stolen vidare eller åtminstone få den satt i pant. Men ingen tycks ha sett något. Från det ena till det andra. Vad gör Stubbe utöver sin post som kommissarie? Det är inte bara bakfyllan som blir konsekvenserna av Brännvin Jag handlar i drank. När mäsken är urkokt blir en del kvar i botten, skal från bär och frukter. Sörjan har ännu näring kvar och är kännlig som djurfoder. Jag hämtar den hos brännerierna och någon gång även hos de flitigare hushållen och säljer vidare till gårdar och stall. Om Cardell bjuds en skopa drank kan jag inte med gott samvete rekommendera smaken, men grisar, kor och gäss yes, tycks inte kunna få nog. Jag är själv artillerist i grunden och alla dessa explosioner och smällar tar ut sin rätt. Står du bredvid en 36-pundare när skottet går känns det som en smäll på käften och har du snor i näsan flyger det rakt ut över kråset. Men stubben, som är en redig kar med hjärnan intakt, kanske kan bistå mig i mina tankegångar. Kan du tänka dig någon form av fortskaffningsmedel som skulle kunna tjäna för att frakta en död kropp över hela staden utan upptäckt? Stubben rynkar sin panna och tuggar på underläppen. Ja... Det skulle väl behöva vara en täckt vagn av något slag, tänker jag. Kadell lägger huvudet på snö, i delvis instämmande. Det är vanskligt att ta sig fram med vagn. Det larmar av hovar på kullersten, hjulen knarrar, någon nitisk tullare skulle kunna få för sig att kontrollera lasten även innanför stadsgränsen. Något som både är tyst och inkognito, menar kadell. Jag förstår inte vad det skulle kunna vara. Vad var det Stubbe sa tidigare om fyndet på hans gårdsplan? Händelsevis rätt nära fatburens norra strandkant. Bärstolen? Du menar inte att liket skulle ha forslats i en bärstol? Inte en bärstol, förbannade Sopprot. Den här bärstolen. Du har släpat mig runt halva malmen till ingen nytta när det jag knappt vågat hoppas på stått parkerat utanför din egen port i timtal. Min enda tröst är att promenaden verkade plåga dig själv än värre än mig. Man bar hit liket bakom fördragna gardiner, dolt i en säck, men knäckte ena ribban i kvarnbacken på väg härifrån och tvingades lämna bärstolen kvar och bärga så snabbt man kunde. Möjligtvis står den på snickeriet i detta nu. Lyssna nu på mig, stubbe! Om du vill ha minsta möjlighet att behålla din post som kommissarie, springer du nu raskt hem och språkar personligen med var och en som bor i ert hus, från åldring till spädbarn. Har någon sett stolen och kan beskriva den närmare, eller de som hämtade den, vill jag veta det, och det innan gatlyktorna tänds. På väg tillbaka över Slussen talar Kardell för sig själv upprymt och lågmält under strömmens brus. Nu du, karl johan har jag dig ett grepp om kragen som blir svårt att tappa. Jag ska bara hitta en grön bärstol med gyllene detaljer och nytimrad ribba. Han slänger en blick åt Maria kyrkas rumpugna torn och tillägger som en eftertanke. Och pissfläckar.